Tjena tjena, Micke här igen, spelläggare på Andelskungen för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Axevalla. Jackpot, och det kan vi nog behöva för det finns ett par starka favoriter, men det borde ändå kunna bli hyggligt betalt på grund av det. Vi börjar förstås i V75-1, 2640 meter volt och silverdivisionen. Klar favorit i 5 Four Guys Dream, och det tycker jag är rätt favorit. Har ju 3 raka andra platser. Så det är väl dags för seger nu tycker jag egentligen. Och gick ju bra ut i spåren senast, men nådde inte hela vägen fram riktigt då. Det som kan oroa lite är att senaste åren han var ute i volt så blev det galopp. Det är vanlig vagn nu eftersom det är voltstart, och han har gjort sina bästa lopp med jänkar. Det är också ett frågetecken. Men felfri och utan strul så tycker jag att han ska promenera runt det här gänget, för så bra emot är det inte. Jag trodde Fogelström skulle vara hårdare spelad. Jag trodde han skulle vara i alla fall 50%, så här ser jag ett klart värde, och jag tycker att Four Guys Dream är ett givet spikbud. Andra handlaren, 9, Nico Broline, kom ju med 2 raka och gjorde lätt i döden senast mot ett ganska hyfsat gäng. Det är väl ett frågetecken för vart man hamnar härifrån. Utan strul så är man nog i segerstriden, men Leif får göra jobbet själv, och jag är inte övertygad om att man plockar ner Four Guys Dream utvändigt. Park Lane, tredje handlare, höll ju bara farten invändigt senast och går upp i klass den här gången. Det finns ganska mycket att hämta i den här hästen, och han brukar prestera stabilt. Visst, han kan vinna direkt, för det är inte en jättebra silver, men jag tycker ändå han känns något överspelad. En del spel också på 10, André Ward. Sköter till väldigt fint senast och har bra kapacitet. Jag tycker ändå det är tufft att be att man ska runda det här fältet, även om det är ganska litet. Om man ska ha kanske 5 plus i det här loppet, då blir André Ward aktuell. Om vi ska ha någon skräll, det ska inte skrälla här egentligen, men jag tycker det finns en vi ska lyfta fram, och det är 6, That's So Cool. Som har ett fint läge med springspår. Jeppson är duktig i volt. Har ju dock varit struken inför det här för hälta, så det är ett litet frågetecken om formen verkligen sitter. Men That's So Cool kan öppna ganska bra. Borde vara tidigt till ledningen, sen antar jag att man släpper det. Men jag tycker också att det finns en klart rimlig chans att man får lucka ifrån ryggledaren, och då kommer That's So Cool att avsluta snabbt. Övriga tror jag får det väldigt, väldigt tufft. Så Four Guys Dream, spikförslaget, och det ska vara en bra chans att vinna det här. V75-2, då är det 2040 meter volt diamantstået. Så där, nu ska vi se, vart har vi favoritskapet? Det är ändå 10 Heloise Am som är favorit just nu. Har ju 4 bra insatser i rad. Det var tuffa förutsättningar senast. Mötte ett bättre gäng än det här den gången och gjorde ändå bra ut i spåren och i dödens. Vanlig vagn är ett minus för den här tycker jag, men ska ändå slå många här, men jag tycker inte att det är en stark favorit. Det här är ett garderingslopp i mina ögon. Jag tror väl ändå kanske mest på andra handlaren, 8 Nina Ginto, som ju vann senast, kom enkelt till ledningen då och sen vann väldigt, väldigt fint därifrån. Slog ett ganska hyfsat gäng dessutom, och jag tror att Nina Ginto kommer att vara väldigt långt framme den här gången. Och hon är min vinnare här. Tredje handlaren är det väl ändå, va? Kalla Major DB. Vann senast, var överlägsen i spets då. Gjorde det faktiskt väldigt rejält på en lite krävande bana dessutom. Och är ju givetvis tidig här, även om spåret kan ställa till det. Fjärdehandlaren, 2 Ice Cream In, och ett vettigt läge, gjorde det bra senast trots väldigt knackigt trav. Hoppas man har fått ordning på det tills den här gången. Jag tycker också att det är lämpligare motstånd den här gången. Jag hade hoppats att den här skulle vara mindre spelad. Jag tycker att 12% är faktiskt i överkant. Om vi ska ha någon skräll, då ska vi titta på tillägg för övriga på start. Tror jag inte gör sig besvär. 9 Don't Be Shy tycker jag är en liten varning. Jag satt ju fast med rubbet senast. Duger bra tidsmässigt i det här gänget, och att det bara stod kontra senast en klar fördel.
tycker att Topichai ska ha en liten varning i alla fall. Vi ska nämna 13 Supersara som har ett bra läge med springspår. Satt ju fast på sparat senast och hade nog plockat någon placering till dem med fritt. Borde runda många även den här gången. Jag tycker också att 14 Kattis i Ivoko ska ha en uppmärksammas lite grann i alla fall. Och bra läge med springspår. Gick bra bakom 8 Nina Ginto senast. Slog ju inte den då förstås den gången, och det blir väl tufft även den här gången. Men jag tycker att Kattis i Ivoko är lite bortglömd den här gången. Och om loppets roligaste, det är ju 15 Bahama Passion. Som ju mött alldeles för tufft motstånd senast. Har också stått över en stund inför det här. Jag är inne på att Bahama Passion faktiskt kanske är bästa hästen i fältet. Och då tycker jag att den här procenten är för låg. Någonting sånt. Garderingslopp i mina ögon, när mitt första streck kommer att landa på 8 Nina Ginto. V75 3, då är 1640 meter out och gulddivisionen. Klar favorit, omgångens största, och trendar uppåt, ett Disco Volante, och det är ju inte mycket att säga om det egentligen. Han är ju snabb ut, han hade helt fel läge och fel distans senast. Det här är ju i princip så perfekta förutsättningar som det kan vara. Det finns ingen som tar en längd på Disco Volante här, och det kan jag verkligen inte tänka mig. Det ska vara bra chans till spets och slut här. Det finns ju den här oron då förstås att han hetsar upp sig och galopperar direkt bakom bilen, vilket han har gjort tidigare. Men det är det som ska till. En fel för Disco Volante kan jag inte se tappa det här loppet. Spikbud, ett väldigt tråkigt sådant, men han lär vinna det här loppet säkert 8 gånger av 10. Vi har egentligen ingen tydlig andrahand, utan det är rakt på skräll. Och ja, tre Remarkable Feet kan jag också öppna vettigt. Får väl ryggledaren här skulle jag kunna tänka mig. Tycker väl annars Remarkable Feet var lite svag senast. Tappade lite då, trots en fin resa. Men ska ändå ses med vissa möjligheter. Fyra Zenith Brick är ju en riktigt bra häst. Men frågan är om han kommer tillbaka till fornstora dagar. Han vann visserligen senast enkelt ut i spåren då. Måste försöka vinna från döden sen, och det blir ju ändå tufft. Det är jänkarvagn, det var länge sedan han gick med det. Det är väl ändå intressant. Så en liten varning för Zenith Brick trots allt. Jag gillar fem Bergs artist, men det är debut i guld. Han ska inte klara av det här. Men visst, hoppar Disco Volante så är det inte ett jättebra guldlopp. Och det finns väldigt, väldigt bra fart i Bergs artist. Det är väl de som jag tycker man kan nämna. Men Disco Volante runt om måste vara utgångsbudet. V75 4, då är det 640 meter out och bronsdivisionen. Favorit är 2 Perubu, och ja, jag får nog köpa den här gången. Jag spikade när han sveker från ledningen näst senast. Men han är snabb ut. Senast hade han helt fel förutsättningar. I comebacken när jag spikade så räckte han inte riktigt. Han borde spåra det här runt om. Det ska inte vara någon som tar en längd på honom utifrån. Och då ska det vara en väldigt bra chans. Jag tycker dock kanske att... Jag tycker han vek ner sig lite enkelt i årsdebuten. Eller ja, i comebacken ska jag säga. Näst senast. Men visst, det kan gå den här gången. Andrahandaren 3, Bravo Sabotage. Kan ju också öppna snabbt om man tar sig inte förbi Peruvo, inte en chans. Utan det är nog ryggledare man får sikta in sig på. Bravo Sabotage skulle ju kunna förstöra loppet och för Peruvo om man kör stentufft mot ledningen. Det skulle öppna upp det rejält. Tredjehandaren är... Nej, det är 12 Beckham faktiskt. Vann ju senast. Växlade upp till Jänkevagn den här gången. Och sen den här kombinationen Mika Fors och Dahlén har gått väldigt, väldigt bra på slutet. De har vunnit flera lopp tillsammans. Övertog efter en bit här senast och blev odramatiskt. Det är förstås mycket med 12% på det här läget och distansen. Men vi kan inte klaga på
stall eller kuskform, så att Beckham måste ändå räknas här. T-Goldstyle också betrodd, vann ju senast och gjorde enkelt i spåren då. Det behövs ju överpace här förstås, men Magnus och Ljus är ju riktigt duktig, så det är rimligt att Goldstyle är betrodd. Om vi ska ha någon skräll, då ska vi nämna 7 Quantum Rock, tycker jag är för lite spelad. Fick en fin resa senast, kanske egentligen skulle ha blivit 2 för att få helt godkänt. Men den här måste vinna lopp snart, och kan Hanna lösa en vettig löpning så är Quantum Rock absolut bra nog för att ta den här. Det är väl den som jag tycker har bäst skrällchans i loppet. Annars tror jag att det blir svårt för övriga. Utgångsbudet att 2 Perubu leder det här runt om. Men ja, jag är inte helt övertygad om att så blir fallet. Även om han ska ses med högst segerchans i loppet. V75-5, då är det 2040 meter. Out och ett klass 2-försök. Favorit är 4 Hobart. Det är ändå lite tveksam till. Jag tyckte att han agerade lite märkligt på sista långsidan senast. Tappade lite då, och det är fullt möjligt att det var segern som rök då. Kan öppna hyggligt, men det här är en 4-åring. Det är klart minus i det här fältet. Jag tycker inte att Hobart ska vara favorit. Han är mest en av flera. Andrahandaren 1, Rocket Boy, tycker jag faktiskt borde vara favorit. Det är första jänkarvagn, tappade visserligen rejält invändigt senast, men jag tror att det var en synvilla. Jag tror att man körde preparé helt enkelt för att inte gå ur klassen, vilket man hade gjort om man hade fått pengar överhuvudtaget. Jag kan inte tro att det var en slump att man hamnade precis utanför prispengarna. Jag tror att Rocket Boy faktiskt har en vettig chans att leda det här runt om, och jag tycker att Rocket Boy kan vara en chansspik. Precis nu är inte ens Rocket Boy i andra hand, det är faktiskt 6 Adlon Amok, och Rocket Boy i tredje hand, vilket är ännu bättre. 6 Adlon Amok sköt till fint senast efter invändig resa. Det var överlägsen i starten före, rimligen i striden även den här gången. Och sen 2 Excellent Diamond, kom med 2 raka, gjorde det vettigt senast, men det var enklare gäng den gången. Jag tycker att han kanske egentligen bara höll farten bäst, och han känns väl lite entaktad. Jag tror också att den här måste faktiskt gå en betydligt bättre tid än vad man har gjort tidigare för att göra sig gällande här. Vinner dock ofta, och det ska vi inte nonchalera, men jag tycker att Excellent Diamond känns lite överspelad i det här fältet faktiskt. Om vi ska ha någon skräll, ja, det finns faktiskt ett par stycken. Dels 3 Abba och Sweden. Fick öppna lite för tufft senast för att nå ledningen. Tappade till slut då. Men det finns på kartan att man kan snå åt sig ledningen här om Rocket Boy öppnas sämre. Och i ledningen så tror jag att Abba och Sweden faktiskt kan byta ifrån sig riktigt bra. Och då är ju under 2% alldeles för lite. 5 Boke Palema ska vi också nämna. Det är ett fint spår, står väldigt bra in i det här loppet. Vann senast enkelt via dödens då. Även om kanske aktionen på upploppet inte var klockren. Även inte så snabb ute, det ska hamna en bit bak. Men jag tycker ändå att det såg ändå vettigt ut senast. Jag tror att Boke Palema gör ett bra lopp igen. Vi ska nämna 8 Olga Toma. Det ska inte gå ifrån spår 8 och vara ett 4-årigt sto och vinna det här. Men jag tycker hon gjorde ett väldigt bra lopp senast. Och hon mötte faktiskt tuffare hästar. Så sett i senaste prestationen är hon alldeles för lite spelad. Även om hon är mer rolig än trolig. Och sen 12 Global Bodyguard. Som vi vann senast, blev lite stum till slut då. Men var aldrig nära torska. Borde också ha gått framåt med det loppet. Med ganska god marginal, bästa tiden på distansen faktiskt i det gänget, och växla också upp till jänkarvagn. Allt det tillsammans tycker jag gör att man ska varna för Global Bodyguard. Men nej, min idé i loppet är 1 Rocket Boy runt om. Jag tycker det ser bra ut, annars så tror jag man får sträcka på ganska bra här.
V75 6, då är det 2140 meter volt och diamantstået. Nu ska vi se så där. Favorit är 8, Cash and Carry. Och det tycker jag är rätt favorit. Gick en bra slutrepa i spåren senast. Jag tycker det är enklare emot den här gången. Det är förstås ett kuskminus. Men jag tycker att Cash and Carry ska ha en vettig chans att plocka det här gänget. Alltså. Det jag tycker det ser bra ut på förhand. Och Cash and Carry är en möjlig spik, tycker jag. Andrahandaren. 7 Quiz Rock, även om det är jättetajt. Har ett fint läge med springspår, hade 3 raka inför senast, höll väl okej då, ungefär samma motstånd den här gången. Skulle Quiz Rock komma till ledningen, vilket inte alls är osannolikt, så lär hon hålla länge. Hon borde vara tydligare andra handare, tycker jag. Tredje handen, In Minimi Mo DK, avgjorde ju lätt via spåren senast, står också bra in i det här loppet. Ska räknas tidigt, den här hästen är ganska rejäl, gör sällan ett dåligt lopp. Om vi ska ha någon skräll så det är ju resten det. Det är svårt att sortera ut någon. Jag tycker vi ska nämna ett isan på läget framförallt. Står ju mycket bättre till än senast när det blev galopp och får ett fint lopp den här gången. Jag tycker också att 5, The Bank on Broadway, är värd en liten varning. Var väl inget extra senast, men jag tycker att det här motståndet ser mycket lämpligare ut. På tillägg så ska vi ändå nämna vi ska nämna 14 Santa GF, även om jag tycker att det kanske har blivit lite av en icke-vinnare, men det finns mycket i hästen, men det måste ju stämma precis på millimetern. Någonting sånt. Någon av de tre betrodda borde ta dem med. De är så pass mycket bättre än de andra. Tror man inte det, ja, då får man nog ta hela fältet. För sen är det väldigt, väldigt jämnt där bakom. Och avslutningen då, V75-7. Då är det 2140 meter auto. Och ett klass 1-försök. Favorit är 7 Gordon Brodde. Ja, han ska vara betrodd, men jag tycker inte att han ska vara favorit. Han kommer visserligen med 2 raka, han har bästa tiden i fältet. Han spetsade enkelt senast, öppnade väldigt enkelt och det var överlägsen seger. Kommer Gordon Brodde till ledningen så tror jag inte att han förlorar. Men jag är inte säker på att han gör det. Tror man det så ska man spika. Jag tror inte att han förlorar ifrån ledningen. Andra handen, 4, Ikon Miraz. Hade ju 6 raka inför senast, körs till ledningen då efter en bit och jag tycker att det kommer att skulle ha hållit undan. Det var lite svagt att vika ner sig där. Sen är 4 år dessutom ett minus här och jag tycker inte att det kommer att ska vara andra handare. Jag tror väl mest på tredje handaren, 2 Borup Tornado. Det är första jänkavagn, vann ju senast, var på övertygande sätt och via dödens. Ledaren hoppade visserligen, men Borup Tornado hade vunnit ändå även utan den galoppen. Det är klart att det är tuffare emot den här gången, men jag tror att man har en vettig chans att hålla upp ledningen och då är Borup Tornado hästen att slå och det kan ju vara en chansspik kan jag faktiskt tycka. Om vi ska ha någon skräll då ska vi lyfta fram 6 Habrikam. Tog en ganska lugn döden senast och var ju bara slagen av en smygkör då. Mika Fors den här gången. Han har vunnit en hel del på slutet. Det är klart att det är tuffare emot också. Men ja, jag tycker ändå att Habrik Am kommer göra det vettigt även den här gången. 8 Luringen Lama har ju ett jättetråkigt utgångsläge. Men jag har jagat den här lite och Luringen är bättre än raden. Det var svåra förutsättningar senast. Jag tycker ändå att den höll okej den gången. Jag tror att det blir en bättre prestation den här gången. Jag gillar 9 Equal to None. Jag tycker den är himla trevlig. Man hade ju 3 raka inför senast. Man var klart mycket sämre då i finalen och är uppe i klass nu också. Så att det blir betydligt svårare. Men det är inget fel på inställningen. 10 Yapiro Queen. Ett 4-årigt sto ska egentligen inte vinna ett sånt här lopp.
Men jag tycker att hon var väldigt positiv senast bakom behind bars. Det är klart det är tufft att få till det härifrån, men Yapiro Queen ska inte vara så lite spelad med tanke på senaste prestationen. Även 11 Phoenix Brick ska det varnas för. Hade ju utmanat Piemont senast om kusken hade varit lite mer alert. Man växlar ner vagnmässigt, det är väl ett minus. Jag tycker ändå att varningen är befogad med tanke på det som visades senast, även om det krävs en hel del för att komma till härifrån. Och sen har vi ju Jokern i loppet, så att säga 12, Best of Dream Trio. Första starten i Sverige, hade tre raka inför senast. Ny regi, jättesvårt att räkna på, men om det är som det brukar vara så är italienska hästar har för lite pengar på sig, och då är den här till och med kanske lite för bra för klassen, men det är en ren spekulation. Det är jättesvårt att veta hur väl den faktiskt står sig i det här gänget. Någonting sånt. Två Borup Tornado runt om är väl ändå idén. Tror man att Gordon Brodde kommer till ledningen, då ska man spika Gordon Brodde, för att då vinner han det loppet. Så, och gillar ni mina tankar så kan ni röja mig på andelskungen.se. Ha det bra, så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!